Inspelet kommer istället från Johannes Wall. Och Krisanovic i mål. Krisanovic i mål. Falkenberg gör på nytt mål. Och ett inlägg. Det är inlägg eller fasta situationer där man är som giftigast. Och jag nämnde det vid något tillfälle. Det kan hända mycket när Falkenberg spelar. Det är ett lag som aldrig ger upp. Och när de är som mest uträknade så har det hänt mer än en gång att man faktiskt har kommit tillbaka. Zlatan Krisanovic är ju väldigt stark i den där duellen.